Hej, jag heter Katinka Wallner. Jag tänkte dela med mig av 3 tips på hur man bättre stannar i nuet. För det är ju så att det är väldigt mycket som sker runt omkring oss nu. I vårt dagliga liv, runt om i världen, människor som ständigt dyker in med sina energier i våra liv. Det kan vara svårt att fokusera. Det kan vara svårt att veta vad man ska lägga fokus på, vad som är viktigt, vad som är mindre viktigt. Och det kan också vara så att det är så mycket som sorterar runt inuti huvudet att man inte får någonting gjort alls, för man är i planeringsstadiet kring allt vad man ska göra. Det kan också handla om att vi är i det förflutna för mycket i våra tankar och därför har svårt att fokusera på nuet. Det kan vara människor i vår närhet som avbryter oss ständigt. Speciellt om man har kanske små barn. Och likadant på våra arbetsplatser. Så är det mycket som sker. Det är telefoner som ringer, det är mejl som plingar. Och det är Facebook-uppdateringar och allt vad det är. Så därför tänkte jag dela med mig av 3 tips som gör att du lättare stannar i nuet. Eftersom vi ofta pratar om det här med att återkalla oss till nuet. Men hur gör man då? Det första tipset. När du kommer på dig själv med att det är jättemycket tankar som surrar i huvudet. Och att du helt har tappat energin och begreppet om vart du är på väg eller varför eller vad du höll på med. Så säg högt till dig själv. Repetera 3 gånger. Jag är tillbaka igen. Jag är tillbaka igen. Och du kan bara göra det relativt fort. Jag är tillbaka igen. Jag är tillbaka igen. Jag är tillbaka igen. Eller tänka det. Men det är väldigt bra om du kan säga det högt. För på det sättet så kommer du tillbaka till dig själv igen. Det var det första tipset. Det andra tipset. Lägg handen på ditt hjärta och tänk, jag är värdefull. Bara så. Jag är värdefull. Lägg handen på ditt hjärta och tänk så. Då kommer du garanterat tillbaka till dig själv och dessutom fokuserar du på ditt eget värde. För vi har en tendens att värdera andra människors tid och energi mer än vår egen. Alltså, jag är värdefull. Och det tredje tipset som jag tänkte dela med mig av, det är egentligen ett tips som man kan börja dagen med. När man vaknar på morgonen. Men man kan också påminna sig själv om att göra detta under dagens gång. Men direkt på morgonen, be en bön rakt ut till vad du än tror på. Eller om du inte tror på något så bara tänk det inom dig själv. Hjälp mig lägga energi på rätt saker. Alltså, be en liten bön, sänd ut en tanke eller säg det högt. Hjälp mig lägga energi på rätt saker. Och när du upptäcker under dagen att du kanske har snurrat iväg och in i någon annans projekt eller tankar. Eller blivit avbruten eller står inför en valmöjlighet. Vad är rätt att göra här? För det är ju så väldigt mycket som sker nu. Och det är ofta väldigt spännande saker som sker och man vill vara med överallt. Men det kan man inte. Alltså en bön. Hjälp mig lägga energi på rätt saker. Lycka till med dina tips så hörs vi igen. Jag heter Katinka Wallner. Kika gärna in på min sida www.katinkawallner.com eller min Facebook-sida Katinkas inspiration eller min blogg. Och där får du väldigt gärna kommentera också. Ha en underbar dag. Tack!